Digitaliseringen bär med sig fantastiska möjligheter att utveckla välfärden. Och för att bättre kunna stödja kommuner och regioner i den digitala omställningen så leder SKR projektet Digital mognad. Vi erbjuder er alla där ute i kommuner och regioner att ta tempen på er digitala mognad. Var har ni era styrkor och var har ni era utvecklingsområden? Det här är ett otroligt viktigt projekt för att öka den digitala kompetensen i kommuner och regioner så att vi bättre ska kunna ta tillvara digitaliseringens möjligheter.